Året var 1787, den 5 maj, i det kungliga slottet Versailles. Där sitter pampiga Ludvig den 16 med sin bortskämda fru, Marie Antoinette. Du måste gå. I'll be back. Oh shit, missväxt. Shit, missväxt. Oh shit, missväxt. Brödpriset ökade kraftigt och landets kvinnor. Jag har redan planerat allt. Vi flyr i natt.
Så här. Det var 1787, den 5 maj, i det kungliga... Ah!